Jag vill skynda mig. DOR, DO, vi ska kolla CL. Där är DO, han ska köpa Greatest Racket. Han diggade inte mina tofflor. Till sin pedal, racket. Yes. Ska de göra det åt dig, menar du? Nej, men de får... Så de dina bitches, eller hur? Nej. Jo, jag hörde dig. Killar, vill ni låsa in ett slutresultat för din ikväll? PSG 2-1. 2-1? Bayern 2-1. Oj, okej. Okay. Ja. Jag har iPad. Jag säger Bayern 3-2. Aj. Då ska ni köpa vika då, killar. En dricka kanske. Oj, har du en ny tröja? Ja, inte så. Oj, flex. Men Danne, din tröja på fel håll. Jag ser så jävla luffig ut, jag visste inte att vi skulle in och handla någonting. Nej, det var inte jättesexigt alltså, men... Kevin har varit värre. Men ja, det sa något. Där, oj, vilken fin kartong. Oj, jag känner han som gjort den. Jaha, okej. Gör inte det, jag känner inte han. Jag har hört att han är en douchebag. Ja, jag vet att han är en douchebag. Oj. Men du, det här är ju ID-koppling. Du är inte... Hon inte... Du vet ju inte Helena. Jag handlar åt min mamma nu med korona. Jaha, okej. Det är bara det om någon frågar. Okej, bara. Köp torr, jag säger till dig! Upp med händerna! Jag säger till dig, köp torr! Du har inget mer i Bayern München, eller? Jag hade hittat mina strumpor. Vad är det för bild också? Vad är det för... Det är bara just. Nej. Ja. Va? Då ser man ut. Var du besviken då, Danne? Nej, jag tror jag var så jävla törstig så att hon... Du ser ut att vara jävligt stark. Ja. Var du besviken när det var någon spicy liksom? Ja, Henke. Jag fick den Henke. Han lurar dig. Så du säger att du har ingen bro längre? Jo. Jag vill ha din åsikt på vad du tror innan matchen börjar nu. Vad tror du är slutresultat? 3-1 Bayern. 3-1. Klart. Oj. Ja, jag sa 3-2. Till Bayern. Ja, det är Bayern. Och Danne kan varenda spelare i Bayern startelva sånt till mig. Börjar målvakten framåt. Neuer. Ja. Sen har vi Alaba där. Ja. Så påtänkt. Ja. Sen han. Han. Han var bra för övrigt. Davis menar han. Davis, ja. Sen har vi... Vem är högerback då, Danne? Jag vet inte. Ja, men de 23 backlinjer då, säger vi. Okej. Kimmich. Nej, inte idag väl? Jag vet inte. Det är väl Pavard då? Vad duktig du är, Danne. Vad duktig du är. Tack. Fan, missar jag visslan ju. Back. Ni är så jävla körda, Kevin. In med han istället! Varför ska man lägga den där? Det är bara att lägga in den. Hallå! Ja. Mappe, kom igen nu. Så här skulle jag egentligen haft lite highlights och skit från när vi reagerar på matchen och bla bla bla. Alla live-versioner, Kevin är ju Bayern-fan och grejer. Men UEFA blockar mitt klipp 2 gånger. Så fuck you, drick min kiss, UEFA. Och kolla, vi att det hållet ser vi en kille in i sin första depression. Han förlorar 50 spänn. Han förlorar 50 spänn idag. Ja. Han är ju faktiskt en fattig student. Han har förlorat allt. Jag tyckte det var fett bra match. Men det var tråkigt. Jag tyckte det var en tråkig domare. Ja, det var det. Det var tråkig domare. Blåsning, alltså... Jag sa han skulle stänga in oss. Ja, du kan inte komma ut där, just det. Nej. Ja, vi är fast. Vi kan pumpa party. Pumpa party. Nej, bre. Hej, vad vill du? Drick min kiss. Jag kommer tillbaka här nu. Du får köra genom deras tomt. Ja. Den är putta fram han lite bara. Ja, putta han lite bara. Om du kör lite och nudda han på röven. Ska jag gå ut och så slå den på? Ja. Du måste köra. Du måste smyga ut. Nej, nu åker jag. Nej, men... Kör vänster där. Dörren är fortfarande öppen, tror jag. Så ful. Gud att du inte ens kollar framåt, typ. I can't take you anywhere, Daniel. Daniel, you could have killed somebody. Oh, you're such a crackhead. Där sitter han där bak. Upp med fingrarna, boys. Ställ bara infarten.
Har du blockat? Nej, du är blockad. Jag är fel på bilen. Det är fel på bilen. Oj! Micke, jag går sväng vänster. Nej, kan jag inte göra. Nej, nu ska den här boys. Jag, ska jag vill hem också. Då kan jag såhär. Blipp! Åh, oh, jag tog in då. Han bara tog in speglarna. What the fuck, Zep, bro? Oh, what the fuck? Åh, oh, det spinnar, man. Det är spinna, kian alltså. El, el i er. El, el i er Volvo. Det var inte starkt. Vad heter du? Bars, eller? Zajka! Oh! Woo! Get wrecked, mate. Jag kastar mig utan... Men ni låst. Hej! Det är så jävla seg alltså. Så, Bayern tog då, vad heter de ens, PSG i finalen som jag tänkte. Blev istället 1-0, vilket ingen chansar på. Det låter ganska tråkigt så, men det var en ganska rolig match ändå. Men domaren körde lite, han blåste rätt mycket. Inte kul, men annars en bra match. Men om ni gillar videon, se fler videon som denna, ni vet den. Like, subscribe och kommentera. Ses i nästa video. Det är Laplods, skiter i, hej. Så, tack för att kolla på videon. Här uppe har vi en video som rekommenderas för dig. Och här nere har vi min senaste video. Och här har vi subscribe-knappen. Subscriba nu. Ses i nästa video.